Ja, vi är på tennisens dagar i Tumba, i Tumbas nya fantastiskt fina tennishall. Och här är det också en tränarkonferens, runt 120 tränare. Och vad som är så roligt att se, det är väldigt många kvinnor och i det här fallet tjejer som är här. Kan ni presentera er själva? Ja, jag heter Sara Olofsson och jag spelar på GLTK Tennisklubb i Göteborg. Jag heter Stella Kärdvits och jag spelar för Ullevi TK, eller på... Berätta, vad har ni för roller som tränare i era klubbar? Det är väldigt olika. Framförallt så är jag teamtränare. Så jag har mina timmar liksom, men ibland hoppar man in som vikarie. Som tränare håller jag även typ evenemang till exempel. Dels då för tjejer. Men också bara skapa gemenskap, sprida glädje på tennisen är nog ett starkt jobb som tränare, tror jag. Yes, jag som tränare är jag minitennistränare på lördagar. Tycker det är jätteroligt. Med de små barnen. Men sen tävlar jag ändå mycket i tennisen. Och jag är väl en av de tjejerna på klubben som tävlar lite mer. Så det är lite kul, tycker jag. Och det har arrangerats en tjejresa hit. Vad är tjejresan? Berätta. Ja, det är ett projekt kan man säga. Av Helena Thorardsson i Tennis Göteborg. Och det handlar om att stärka tjejer inom tennisyrkena. Och att trycka på att det behöver inte, man behöver inte bli proffs för att kunna fortsätta jobba på tennis. Ja, men jobba inom tennisen. För det är många som slutar nu i gymnasiet för det blir mycket plugg. Och man känner att man inte längre kanske har någon proffschans. Men att det finns så mycket andra yrken som man kan gå vidare till. Att det finns så mycket mer inom tennisen än bara proffssatsning. För det är ju många unga talanger som lägger av när de är 15-16 år och inte minst på tjejsidan. Och bland killarna då är det många som stannar kvar i klubben och de blir ledare eller så blir de tränare. Men tjejer försvinner i regel lite snabbare än vad killar gör eller fler. Vad beror det på tror du? Jag vet egentligen inte för mig känns det väldigt konstigt eftersom att jag älskar tennis så mycket. Jag tävlar dock inte men jag brinner väldigt starkt för tennis och tycker det är så himla kul. Så att i mina ögon så borde det vara självklart att alla tjejer stannar kvar också. Men jag tror att det kan handla om att det är färre tjejer som spelar tennis och de får mindre uppmärksamhet i många klubbar och då blir det mer, man känner sig lite mer isolerad och varför ska man göra någonting som man ändå inte får någon uppmärksamhet för liksom. Då joinar man ju hellre något annat där det finns fler tjejer till exempel. Så jag tror det är viktigt med förebilder inom tennisen just för att fler tjejer ska börja spela med tennis och stanna kvar framförallt. Och ni har ett projekt i GTK, eller hade ett projekt som var väldigt många tjejer, berätta lite om det. Ja, vi anordnade en tjejmiddag på GLTK och vi kollade då på vårt GLTK-lag som spelade lag-SM så alla tjejer fick kolla på och heja. Sen åt vi lite middag, vi hade quiz, vi spelade paddel, spelade tennis, massa lekar och det var, ja, som du sa, över 50 tjejer som samlades tillsammans och hade jättemysig rolig kväll så det var jättelyckat. Tror ni att det behövs lite mer sidoaktiviteter kring själva forehand och backhand och serve runt just själva tennisträningen för att hålla tjejer kvar? Att det behövs lite andra sidoevenemang? Jag tycker absolut att det hjälper jättemycket. Jag tycker det här med tjejresan gör verkligen, ja men det gör mycket. Man tänker att så här, ja man blir taggad på att fortsätta med tennisen längre även om det inte är inom proffs och sånt där. Men som också Sara sa att det gäller mycket om att ha förebilder. Det är ofta att man har, alltså så här, de äldre tränarna på klubben är ju ofta killar. Och det är kanske de man har blivit, ja, men, som har tränat den som man varit liten. Och då blir det ofta att man tänker att ja, men, det ska vara killar som tar dem. Och vi tjejer flyter vidare till något annat. Hur mycket tror ni att det betyder för er och för andra tjejer och för svensk tennis i stort att Rebecca Peterson är i Sverige etta? Hon är Sveriges klart bästa singelspelare idag. Damtennisen har fått ett helt annat genomslag i media än vad det hade tidigare. Betyder det någonting? Absolut. Jag tycker att tennisen, alltså i alla fall i Sverige, för till exempel typ fotboll tycker jag media tar... har väldigt lite inom tjejfotbollen. Men tennisen tycker jag det är mer eftersom vi har väldigt många tjejer som är, ja, men väldigt duktiga. Och då blir det ofta att man, ja, man känner sig mer motiverad och man har ju de här förebilderna. Så jag tror att det hjälper jättemycket just att tjejer, ja, men får uppskattighet och allt sånt. Ja, absolut. Jag håller med dig helt. Det är så viktigt med kvinnliga förebilder för tennisen och för tjejer som ska stanna kvar och spela tennis.
när man pratar tränare ibland så pratar man vilken är bästa tränaren. Jo, det är han eller hon som tränar A-laget i klubben, eller så är man på Davis Cup eller Fed Cup-kapten. Den här viktiga grunden med minitennis, att få barnen att tycka att det verkligen är roligt, stimulera dem. Det är en grej som jag tycker försvinner väldigt mycket i svensk tennis. För det är det viktiga, få barnen tycka att det är roligt och behålla barnen. Och ni jobbar just med minitennis. Hur gör man för att få barn att tycka att det här är världens roligaste sport? Ja, alltså det gäller ju verkligen att vara engagerad. För jag tycker att just med minitennisen är det så viktigt. Alltså just forehandteknik och backhandteknik, det är också jätteviktigt. Men det är just att få barnen att tycka att det är roligt, att de vill komma tillbaka. Det är det som är det viktigaste. För det är ju så de egentligen utvecklas. Och här under tennisens dagar igår, förstår jag, även idag, har ni pratat mycket just om det här med klubbgemenskap och att det ska vara roligt i klubbarna. Tycker ni att, tar man det här verkligen på allvar, att det ska vara roligt, eller måste man skapa det, eller ska det komma naturligt? Jättekonstig fråga, men förstår du vad jag menar? Ja, vi har lärt oss jättemycket under de här dagarna om just gemenskap och vikten av att tennisen ibland ska ses som en lek mer än ett spel. Och framförallt i unga åldrar då. Och jag tycker vi har som sagt lärt oss jättemycket. Vi har fått jättebra tips och många bra exempel på klubbar där man har sett utvecklingsprocessen, så man verkligen ser att det blir en bättre klubb. Och jag tycker absolut att det är något man ska skapa själv som tränare och som organisation i en klubb. Man måste se till att det blir en rolig grej, att alla trivs på klubben, att man värnar om den här gemenskapen. För jag tror det tar en så mycket längre än om man bara fokuserar på vinster och förluster och allt sånt där. Så jag tror det är jätteviktigt att man är med och verkligen aktivt skapar en sån stark gemenskap på en klubb. Absolut. Till sist då, om ni tänker er 10 år fram i tiden, var befinner ni er då? Och då tänker jag just inom tennisen på tränarsidan. Vad kommer du vara om 10 år? Ja, jag är ju lite sugen på att fortsätta på college i USA. Men jag vet inte om jag kommer fortsätta med proffsyrket. Det tror jag inte. Men det hade varit roligt att vara tränare. Jag gillar att vara tränare för barn väldigt mycket. Det tycker jag är roligt. Så det är nog det jag skulle säga att jag hoppas på i så fall. Men får jag sticka mellan en grej när det gäller college? För college, det var ju förut när man hörde att en ung kille eller tjej skulle åka på college, och sa man, har du slutat satsa på tennis? Men nu säger man, nej, jag åker på college för att satsa på tennis. Tänker du lite så också ändå? Absolut, för jag tycker att av det jag har hört om min klubb och liknande, att de verkligen motiverar en till att fortsätta på college så att man fortsätter spela. För det är lätt att man annars tappar tennisen genom att bara fokusera på plugget när man börjar i universitetet och liknande. Så absolut, det är för mig ett sätt att satsa lite på min tennis. Verkligen. Var är du om 10 år inom tennisen? Jag som sagt tävlar inte så mycket. Men jag är väldigt intresserad av det här att jobba med andra människor. Jobba med barn, även vuxna. Utveckla organisationer, tennisorganisationer. Alltså min dröm hade ju varit att jobba inom typ tennis Göteborg eller ännu större svensk tennis. Se till att hjälpa organisationer bli större, bli bättre och verkligen få tennisen till en sport som människor älskar. Ja, men vad grymt. Perfekta slutord och stort lycka till. Nu får ni gå in och fortsätta lyssna på konferensen här på Tennisens dagar i Tumba alltså. Tack ska ni ha och lycka till.